Ja, då har vi varit i det förflutna och rotat. Nu ska vi ta en lite nyare låt. Den här kom på något som heter Psychedelic Jazz Trance. Det låter lite samtal om den här, så om ni känner lite danssugna så får ni gärna skaka på era bakdelar på det stora fina dansgolvet. Kanske Uffe bjuder upp någon vacker dag, man vet aldrig. Vi får se hur det går. Är ni redo på det? Ja!
Afrodisiac! Tack!